då är vi på plats i Malmö. Käka frulle på Joe and the Juice. Det är betalt samarbete. Det kostar då sen lax. Det är gott om tid. Simon och Danne spelar inte förrän vi är typ 5. Men vi vill ju se alla andra svenskar som spelar. Och första matchen, dammatchen, är vid 11 snåret. Typ om en timme. Så det blir gött. Det blir en god dag in i arenan. Och ni får hänga med mig, Pablo och Kicken. Vad speaker! Jag ska skämma ut Simon. Han ska vara MC. MC. Jag ska skämma ut Simba. Jag ska berätta om svensk sen. Oh, Amanda Girdo! Hur är nerverna? Men bra, jag är taggad. Ja, bra. Men ni har ju bra match. Det blir kul. Jag slog dem förra veckan. Så att, jag hoppas att vi... Fan vad vi ska spika alltså. Ja, faktiskt. Joel, du får fan skrika lite. Jag har fått igång publiken. Exakt. Du får fan leverera lite. Får vi ta entrén med Amanda här då? Oj, oj, oj. Mäktigt. Häng med! Häng med! Mäktigt coach. Mycket mäktigt. Jag brukar inte vara darrig, men... Är det så? Nej, idag är det så faktiskt. Skål dag för mig. Många timmar, många timmar. Många timmar i böckerna. Det är det enda vi vet. Men är det en fullt rimlig match att kunna vinna, eller? Jag tror, vi räknar med att det blir spel om bollen. Alltså det ska vara lite gnetigt om vi har fått rätt rapporter. Allt att vinna! Jag, till skillnad från Hami, är realistiskt. Vinn allt steg in! Läge! Okej, när gör du entré här då? Alltså jag skulle få WC, men så blev jag ju diskad där på SPT, så tog jag tillbaka det. Sparkat till folk som ligger. Han ringde. Vamos Juan! Juanito! Det är din gubbe ju. Men du, vet vad? En sak. Det är Miami. Hej! Walla, jag visste solen skydde. Vad tror du det blir? Junisarna? Ja, 1-1 tänkte jag ett tag, men 3-3. Ja. Vågar du tippa ett resultat här? Jag tror... 6-4 avgörande till tornen. Jag hoppas det. Ja, såklart.
Fiesta time. Fiesta time. Tillbaka. Man. Ses om en timme eller två. Nej, det beror. Oj, vad är det för såna här? Stråhattar. Du kan få en sån. Du kan få en sån. Fel håll. My lady. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Det räknas som ett köp, va? Han var... Ja! Han var där och tallade. Bro, du tog i den. Ursäkta, jag har förtjänt dig. Hur mycket? 99. Special med? Price for you. Special price for you. Men jag kan dansa andra hållet. Andra hållet. Jalla. Du läckte det först. Mamma! Golden. Jag fick gummi så. Golden. Nej, var det golden? Golden. Vi kör spillet. Vi kör. Nej. Bara ligg och gneta. Han kommer göra bort sig snutt här med. Han har ingen förre. Kom. Vänta. Hej! Hur många ska man sätta? Typ 2 utav 3. 2 utav 3? Eller en utav 3? Ja, fan. Okej. Okay. Ja, du har den. Det är inte lång. Oh, jävla stark! Come on, den har du. Nej, syn. Fortfarande bättre än Hami dock. Ja, du är en maskin. King speaker. Delar ni på ansvaret? Ja. Bror. Ja. B1 och B2. Dela säng också. Dela rum och här. Det är mycket du alltså. Borde göra något bättre med första. Alltså, det är lätt att säga. Jo, men alltså när vi ändå får 3-0. Eller nej, det hade vi inte. 2-0. Att liksom, vi borde vara tillräckligt bra för att kunna hålla i alla fall. Men man springer. Vi höll plan i alla fall. Ja. Liksom, spela... Ni spelar ju padel i alla fall. Ja, men det vi hade... Jag känner mig att du får dem att prata, för jag har inte hunnit prata med om matchen med dem. Jag jobbar stå. Ni får gå och göra ett jobb. Nej, men det är svårare när det går så långsamt som det går. Du har ju 300 alternativ att välja på. Så det är så svårt att välja rätt hela tiden. När du ska ta chansen liksom. Det är därför ni är här idag. Ja. Kommer. En sida i boken skriven. Valla verktygslådan, den ska bli större och större och större. Större. De kommer hit, de möter två som de bara ska städa av. Mm. Och de som de ska städa av är inte dåliga. Förr när de kom hit för 2 år sedan, var det då var det en helt annan grej. Då var det här med sådana som... Ni kan spela pass! Det är det ni ska ta oss. Men det man märker är att alla forehandspelare är så jävla... Alltså, han är så äcklig, alltså. Helvete. Alla forehandspelare vi har mött som är typ på den här... När de nuddar bollen, alltså det är så här... Det är så mycket vinklar där. Jag tar åt... Ja, tack så mycket. Tack. Alltså jag är inte forehandspelare riktigt än, men tack. Tack. Sorry. Thank you. Your VIP. Nej, jag är här och kollar paddel. Men håll lite på, alltså. Är den alkoholfri? Okej då, om den är alkoholfri. Tack Pablo. Jag tar jobbet, tjejer! Det blir det här om. Mamma! Yeah.
viktig grej när man är inne på Players Lounge, det är att kolla om man kan sno någonting och tugga på. Ta en titt vad de erbjuder. Ja, det är någon som har varit före mig och nallat alla goda kakor. Plasta upp. Behövs ett par nya stumpor. Special occasion. Krispy känsla. Då. Ja, faktiskt. Så här innan jul. Gött med energidryck i Players, va? Skål. Men du, jag gillar att du försökte få tillbaka den där en gång. Ja, det var lite skönt. Men jag var lite sen. Du var sen. Men jag är för tidigt, jag träffade för tidigt ju. Ja. Du träffar den här istället för där. Ja, men du knackar den här istället för där. Jättesvårt faktiskt. Han slår in bollningen. Han laddar vibran och den rullar ut. Att han rullar bara. Han ramar sista smash och skickar det 7 meter bort. Han bara. Visa Simon en gång då. Simon smallpress. Allt i den. Helt upp. Du skriker på Simon. Bara så ni vet, det är min livs dyraste match. Och det är för att min gamla partner, säger inga namn, glömde eller med ingen certifikat att vi var skadade och sjuka. Så jag fick prisa 17 lax på spelarna i jävla tävling. Det var inte jag. Nej, det var inte han. Ja, vadå, du skulle spela en annan tävling egentligen då? Två andra tävlingar jag skulle ha spelat. Så ni hade inte bok? Nej, så jag var ju avstängd av VPT. Så jag fick det, jag 17 loppet för att spela den här jävla matchen. Tävlingen, det ska bli fler matcher. Ja, exakt, det är inte bara en match. Nej, degen måste in! Men ni delade väl, broderligt? Not my case. Vad är det? Alltså jag vet inte vad det är för fel på min partner alltså. Jag vet inte. Han har massa ES i rockan. Vad är det för jävla grejer att ta fram? En ryckare. Vad hade du också i din sån... Ja, det är den mest oklara saken jag har i min väska. Nej, det är det inte. Ja, nu börjar det närma sig. Taggade. Taggade på slakta. Vi ska visa en svennepaddel. Och så sitter Beckham. Ja. Och sen så. Exakt så. Mycket arm. Länge sedan jag fick något tips i Instagram om jag ska träna i volley. Eller brukar dyka upp. Just volley också som är ganska okej. Okay. Till och med fått ett och annat på hans forehand volley. Ja. Toppen. Han är för kort. Han är för långt. Tycker han för mycket handled? Ja. Bollen rullar ju ut. Så jag får ändra. Alle fans.
Sen. Alltså de ljuder ju. Så det är så jobbigt att få en lobb mot så här. Jag lobbade som en ljuda. Och de höga lobbarna, han var helt tilltad. Han smärkade två, tror jag. Alltså, två första. Man står bredvid nätet och försöker smärka. Det händer ingenting med bollen. Vad gör vi nu då? Jag vill hem och sova, men alla andra vill ut. Det är en dag imorgon också. Fredag, ja. Det är torsdag imorgon. Torsdag, fan. Simon, det här är lite flashback när man går så här. Nu var ni ändå med. Vi hade ju sett upp break up direkt. Ja. Men det var så här och kul det, ja. Realistiskt också. Så här, vi har de här gubbarna. Alltså, vad tänkte du när du vann första set? Vi har dem. Vi har dem. Ni hade ju dem då? Vi hade dem. Sen så bara, nej, de ville inte missa en boll. Jag får inte heller glömma att de också spelar jävligt bra. Ja, de spelar fan inte svindåligt, det gjorde de inte. Och de blir ju bättre och bättre också, ja. Som de ofta blir, den jävla... Lobbar så jävla bra. Men det gjorde fan Simon jag också. Lobbar fan bra. Men ni fick ju den starten man ville att ni skulle få. Och sen helt enkelt var ni kommando i matchen. Sen låg vi under 3-5. Jag bara... Ja. De kommer alltså de kommer känna press när de ska serva för det. Ja. Vi kommer få en chans. Och där breaker vi 15-40 break. Ja. Då var det tändning faktiskt. Inga konstigheter. Ja, publiken var faktiskt jävligt bra idag. Tjänade att få en vinst alltså. Faktiskt. Alltså det har varit sjukt att vinna 50 bästa paret i världen. Ja. Nej, bra krigat imorgon. Du får dricka kolla serier. Jag ska bara säga men kall. Ja. Hallå Simon. Gjorde en bra match för igår, men hade du vunnit hade du sluppit spela amerikaner nu. Jävla helvete alltså. Det är straffet. Jag sov typ 3 timmar i natt. Men tolkte du? Ja, det är så. Jag har varit så jävla lagt. Har du läget och tänkt på? Jag har inte hört på. Han har varit tyst. Har du läget och tänkt på setbollen eller? Ja. Nej. Ja, men hela matchen. Lite hela skönt. Matchen. Jag har gått om och om och om igen. Okej, okay, vad händer här nu då? Har du någon golfsimulator här något? Har du det? Vi ska spela en form av vinnarbana. Okay. Där man står kvar på banan. Och sen så är de som bästa står kvar liksom. Ja, ja, ja. Sen ska vi köra lite mix på det. Vinnarbana, priser. Kul. Ja, välkommen. Har byggt upp lite självförtroende nu, Simon. Ja! He's back. Vamos! Fick han nu fastna på vinnarbanan? Ja. Enkelt. Jag fick ju börja där. Nu är det dags att skippa paddeln. Nu ska vi göra något mycket roligare. Fuck paddel. Det är ofta jag nervös, men nu är jag lite... Ja, det är fan skönt. Alltså, han förtjänar fan att känna på det lite. Hey, baby, come and show me how it's done. It's just you and me, one-on-one, nice and dirty. Late nights on the sofa, watching a soap opera. I feel your hands on my body, wish we were getting naughty. Oh, I'm just getting started.
Grymt till. Ja. Så nervös innan. Nu är det en sån kick. Vart ska vi flyga näst? Jag känner att det var roligt, gubbar. Det var riktigt kul. Det var skoj. Nervös du börjar med. Ja, men det är det ju. Ja, till och med jag känner gubbar bara för att ni var grymma faktiskt. Så har ni möjligheten att testa sådana vindtunnel. Antingen här i Malmö eller någon annanstans. Layup Fly and Paddle Center heter det. Det var jävligt kul och väldigt snälla instruktörer. Nu ska vi kolla lite paddel, va? Ja, yeah, det är dags. Fashion Week. Ja, men exakt. Alltså, är det ganska snyggt, eller hur? På det är det. Okay, so if we go to final, I will also cut my hair. No, you're for yeah, sure? Sure. You have it in camera? Yeah. Joel, vad gör vi om de förlorar? Ja, drick en blomma. Vad gör vi om de vinner? Drick en blomma. Drick många blommor. Många blommor. Du är så riktig läkta farsa. Varför gör ni så det? Varför går ni inte tätt? Det här är faktiskt min favoritmonter. Paddel för alla genom hela livet. Ja. Tjena. Så här är det. Hey. Du får inte låta. Du får inte skratta. Sticker ut. Då är jävla. Maja är inte en bra person. Vänta, säg det nu på en ny video. Nej, bara säg det. Vad heter du då? Noel. Var det en bra match? Ja. Ni var de duktiga? Ja. Men det är dom. Nej. Får vi säga dig spela här en gång sen, eller? Nej. Varför inte? Jag ska bli fotbollsproff. Okej då, då ses vi där istället. Hallå. Vem hejar du på? Va? Vem hejar du på? Jalan. Ja, bra. Och PP här.